1324 eller 1216 i Matteus 10. Ser en. Två tal förhåller sig som tre fjärdedelar. Vilka är talen om deras summa är 28? Så har vi. Ja, det här är lite problemlösning. Så har vi 3x är därmed 4x är lika med 28. Så har vi 7x är lika med 28. Dividerar vi det med 7. Med 7 har vi x är lika med 4. Sen går vi tillbaka. 3 multiplicerar med 4. Alltså det här är 3x. Så har vi 12. Den andra. 4 multiplicerar med 4x. Så har vi 4 multiplicerar med 4. Så är det 16. Så summan är 28. Och den förhåller sig i 3 stycken. Alltså den här är 3 gånger 4. Adderar med 4 gånger 4. Så ser du att de förhåller sig i 3.4. Det här deras förhållande. Mm. Det är lite ny. Ni är inte i ekvation än, men därför givet också att om ni är i den här nivå, B-nivå, så ni kan ekvation redan. Särskilt ni som går i matte 1B och matte 1C.